Om man läser då din bok med lite källkritiska ögon, för så den, det du själv har som belägg är ju då en psykolog som är anonym, som heter Hans i din bok, som i sin tur berättar vad en polis som också är anonym, som heter Lars i din bok, alltså en andrahandskälla från en anonym psykolog som har varit på plats. Alltså det, i mina ögon blir det som du anför som berättelse här, i det här skedet oerhört tunt. Men DN själva hävdar ju att det är ensamkommande flyktingbarn som är de misstänkta förövarna. Bara det att de säger att det är polisen som har mörkat det här. Långt senare, men och inte i sådana generella termer som du gör det här. När jag läser vad du sa att man visste när det här hände. Och jag har varit utgivare i decennier och försökt bedöma material. Så i ärlighetens namn, så i det skedet så är det oerhört tunt som påstående. Framförallt när det gäller långtgående påståenden om förövarnas etniska bakgrund. Men sådana påståenden gör jag ju inte. Jag citerar ju DN som senare då anklagar polisen för att ha mörkat det här för att de inte vill gynna SD. Det enda jag säger i början är ju att DN var då inte gå vidare med historien. Ja, och de säger i svar på den här kritiken som var då att det här var ovaga uppgifter, omöjliga att få preciserade, omöjliga att få bekräftade. Men du gör det till någon form av politisk censur. Och det är det där som gäller att försöka få ihop story, vad är det som stämmer? Här, omöjligt liksom att få bekräftat, de har inte försökt. I så fall ljuger polisen, vilket är i så fall en stor skandal. Men när polisens presschef säger att han har pratat med varenda kommunikatör, vilka försök har de gjort då att få det här bekräftat? Det är inte vaga uppgifter att det har inträffat. Sen vilka förövarna är, det behöver man ju inte börja spekulera i. Men att de här sexuella övergreppen har inträffat, jo, det den, hade man den kunnat bild, få... Den bild du ger här är ju av stora horder ensamkommande afghanska flyktingpojkar som systematiskt trakasserar väldigt unga svenska flickor. Det finns det ju ingen... inget belägg för, varken förr eller senare. Det finns 36 anmälningar gjorda som när det här började, och utav dem så är det bara ett fåtal som man överhuvudtaget har någon etnisk profilering på överhuvudtaget. Polisen säger ju själva att de som anmälde var en liten bråkdel av de som blev utsatta, att man avvisade hundratals unga killar från festivalplatsen som man bedömde då trakasserade. Sen att de inte var dömda ännu, men man hade ju inte resurser på plats att upprätta anmälningar. Det var få tjejer som ville medverka. Sen spekulerar inte jag i deras etnicitet. Jag säger att psykologen gjorde bedömningen. Du ger en bild av etniciteten. Psykologen gjorde bedömningen att det företrädesvis rörde sig om ensamkommande unga. En bild som sen polisen också gick ut och förmedlade. Den bilden är inte, och det är ju det som blir problematiskt med din beskrivning, den bilden är ju inte bekräftad. I själva verket så, när Expressen sen granskar detta, då ser de att utav de här 36 anmälningarna så är det möjligtvis 4 misstänkta förövare som är afghaner. Det är ju det jag tar upp i min bok också. Men du gör en historia av någonting som vi faktiskt, varken du eller någon annan riktigt har dokumenterat, och det är inte... Är ju inte bestritt på något vis. Ja, det är inte bekräftat heller. Det blev inga rättssaker av det här. Så du menar att de här övergreppen hände inte? Nej, jag säger att jag har inte... Hundratals, du har inga belägg för det i din bok. Polisen säger ju själva att det här ägde rum, att alla de här tjejerna utsattes för sexuella övergrepp. Det blev inga rättssaker. Du har en anonym polis. Alltså, du förstår, det finns ett källkritiskt problem. Men DN har ju själva rapporterat om de här övergreppen och antalet och omfattningen och att det har pågått ett decennium. Menar inte att de inte i den, med den generaliteten som du har. Då är min fråga till dig här, om det då är... I det här fallet svagt belägg om etnicitet, för det är inte undersökt eller rättsfört. Ska man överhuvudtaget i en nyhetsrapportering om misstänkta brott lyfta fram etnicitet? Ska man göra det? Det var ju det... Vad tycker du? Om det inte är belagt. Nej, men det här är inte en fråga om etnicitet för mig.
Frågan är, ja, afghanska flyktingpojkar är väl etnicitet? Jo, men varför rapporterade man inte de sexuella övergreppen? Man hade väl inte behövt nämna någonting om vilka de misstänkta förövarna var. Man kunde bara konstatera att på den här festivalen för ungdomar så var det många unga tjejer som blev ofredade, som blev Ska man lyfta fram etnicitet i brottsrapporteringen, tycker du det? Om det är relevant, när det är relevant, det får man ju bedöma från fall till fall. Men det är inte det min bok handlar om. Min bok handlar om att man överhuvudtaget inte ville beröra frågan. Att man inte ville rapportera om de här övergreppen, att de hade ägt rum. Ja. Därför att man inte ville gynna främlingsfientliga krafter. Ja, eller en alternativ förklaring är att det var svårbelagt. Den så att säga andra huvudkälla du har för det här och för anklagelsen är då Chang Frick. Som driver det som kallas för alternativa medier. Hur gör du honom till en hjälte i den här historien då? Alltså Chang Frick är ju ingen källa till övergreppen i sig. Det som händer är att den här psykologen då, när DN kontaktar honom 5 månader senare och säger att nu vill vi gärna köra den här storyn, för nu har ju liknande saker hänt i Köln, då blir psykologen förbannad och han tänker så här, ja nu passar det. Ni visste om det här för 5 månader sedan, men nu när det har hänt i Tyskland, då kan vi tydligen prata om det som har hänt här hemma också. Men kan det här vara problematiskt att den du för fram här som en intressant person i sammanhanget är en som driver i en sajt som utav väldigt många beskrivs som en högerextrem främlingsfientlig propagandasajt. Kan det vara ett problem att du gör det till en huvudperson i din berättelse och tolkning av vad som har hänt? Nej, alltså det som händer då, han kontaktar Chang därför att han upplever att traditionell media lyssnar inte. Mm. De vill inte göra den här storyn. Och då hör han av sig till Chang Frick och berättar att jag har belägg för att Dagens Nyheter kände till det här redan i augusti. Men förstår du min fråga? Kan det bli det här? Om du tycker som du beskriver att man ska berätta det man vet, men om då en av dina huvudfigurer är en som bedriver en opinionssajt snarare än nyhetsförmedling, kan det vara ett problem? Att han är en av mina huvudpersoner? Ja. Jag tycker inte det. Jag tycker att oavsett vad man tycker om Chang Frick så borde man vara intresserad av hans historia. Varför blir en kille som själv har invandrarbakgrund, som är uppvuxen i någon form av utanförskap, hur kommer det sig att någon som han engagerar sig i SD, att han så småningom startar en sån här sajt? Det tycker jag att det borde alla vara intresserade av att förstå, oavsett vad man tycker om Chang Frick. Ja. Och jag tänker om vi bara lyssnar på deras berättelser och deras åsikter vi redan delar, då kommer vi aldrig förstå samhällsutvecklingen. Då kommer valet av Trump eller Brexit alltid att komma som en fullständig överraskning. Säger Kajsa Norman, författare till En alldeles svensk historia. Tack Kajsa. Tack.